5, 4, 3, 2, 1, kör! Vänster 3 plus 300! Vänster 4 plus 100! Höger 4, 150! Höger 5, 60! Krön till varning, höger 3 plus! Varning, höger 3 plus, till höger 3 minus, i vägskäl, dik ytter. Vänster 3, hinder inner, yep. 100. Krön i sen höger 3, sen inner. Sen höger 3, sen inner, 40. Höger 3 plus, 50. Vänster 3 här. 40, höger 4 minus över krön, 180. Höger 5 över krön, 40, sen vänster 3 plus, 50. Sen vänster 3 plus, 50. Vänster 4 till höger 3, 30. Höger 3 plus över krön, halvlång ny på minus. Vänster 2 plus, halvlång. Vänster 2 plus, halvlång här, 250. Det är det dumma vägbytet. Vänster 5 till varning, höger 4 minus, krön i hål och vänster i vägskäl. Vänster 2, 150, bra. Vänster 2, 150. Höger 2, sten inåt till krön. Höger 2, sten inåt till krön. Vänster 5, 150. Vänster 4 minus, här framme. Yep. Sen är det höger 5 över krön, nu på 3 plus direkt efter. 50. Lyft 150. Varning lyft. Varning lyft här. Yep. 80. Höger 4 halvlång. 50. Det är vänster 5 nu på 4 halvlång. Här var man. Vänster 5 halvlång nu på 4 halvlång. Yep. 120. Höger 3 plus. Höger 3 plus här framme. 40. Vänster 4 plus över krön, sten inåt, 60, tvär hornål höger i vägskäl. Tvär hornål höger i vägskäl. 105. Öppen vänster 1, 50. Öppen vänster 1 här, 50. Vänster 3, 300. Den här framme är dum. Varning, osynlig höger 2 minus. Varning, osynlig höger 2 minus. 100. Vänster 3 plus. Var är jag? Vänster 3 plus. Krön 200. Krön 40. Och så krön 40 igen. Sen är det höger 4 plus över krön 200. Krön 200. Yep. Litet krön 120. Krön 120. Då höger 2 plus i vägskäl. Hinder inåt. Krön 120. Höger 2 plus. Stenar där. Hinder inåt. 80. Sen vänster 3 plus. Sen vänster 3 plus här. 50. Vänster 6 förbi vägskäl. 150. Vänster 5 minus 100. Vänster 4 minus 100. Höger 3 plus. Höger 3 plus där framme. 40. Vänster 4 plus. Här har vi höger 3 plus där framme. 40. Vänster 5 minus. Höger 4 minus 60. Vänster 3 över krön. Håll in. Vänster 3 över krön. Håll in här. 40. Krön 150. Höger 4 halvlång. Höger 4 halvlång här. Krön 50, krön 30. Varning. Vänster 3 minus. Lucka smalt. Varning. Vänster 3 minus. Lucka smalt. 200. Höger 3. Lyft 60. Höger 3. Lyft 60. Varning. Vänster 4 plus halvlång. Vi får se i höger 2. Den är dum denna. Vi får se här först och se den direkt höger 2. 120.
Bra. Höger 4, 40. Vänster 2, öppnar. Vänster 2, öppnar här. 30. Höger 2, minus halvlång med lucka. Den är med lite dum. Höger 2, minus halvlång med lucka. Ett ord. Vänster 3, minus. Höger 4, minus. Vänster 3, minus. Höger 4, minus. 40. Vänster 5 minus, ny på 3. Ny på 3 här. Höger 4, ny på 3 minus. Höger 4, ny på 3 minus här. Vänster 4 minus. Vänster 4 minus, 150. Mål 30. Lyft 40. Vänster 5 minus. Jag tycker att det gick inte ordentligt mitt på sträckan. Så? Nej, hände inget.